Vi kristdemokrater måste än mer vara det parti som med envishet och värme talar om familjens betydelse över hela livscykeln. Faktum är att nästan alla eftersträvar att bilda familj. Det är en inneboende längtan hos de allra flesta av oss. Människan är en gemenskapsvarelse. Vi trivs i varandras sällskap, är beroende av någon att dela glädje och sorg med. Så är det. Människor i allmänhet trivs med sina syskon, föräldrar och andra släktingar. Då spelar det ingen roll om det finns några halvintellektuella tyckare som anser att familjen tillhör det förgångna. Författaren Marcus Birro skrev en uppmärksammad artikel i Expressen förra året. Jag vill citera några rader. Människor sitter mitt emot varandra med russinskrynkliga ansikten. Och i blicken tvärs över köksbordet ryms ännu ömhet och åtrå. Efter alla år ryms kärlek och längtan, trygghet och innerlighet. Det är det största som finns. Människor som älskar varandra, trots alla lockelser längs vägen, trots alla hinder, alla egon, alla skrytbyggen, allt sönderfall. Att leva ihop med en annan människa är den ultimata formen av antiegoism. Det måste finnas plats och tid för kärleken, för troheten, för drömmen om en familj som en urkraft. Jag tycker att det där är fint skrivet. Det speglar människors behov av varandra. Och det finns förstås utrymme för en politik som respekterar familjen, som förstår att uppskatta den. Jag vill avfärda en myt. Myten att vi är kärnfamiljsfundamentalister. Att vi tror att allt blir frid och fröjd bara det är mamma, pappa, barn. Att vi ser ner på alla andra samlevnadsformer. Det är fel. Vi förstår och vet att familjer ser olika ut. Vi förstår att familjer inte är sörgårdsidyller från 50-talet. Men av den allmänna debatten kan man ibland få känslan av att familjen enbart är en krigsskådeplats. Eller en uppslitande rättvisekamp mellan man och kvinna. Relationer knakar i fogarna, vi vet. Ofullkomlighetstanken är en del av vår ideologi. Men vi vet samtidigt att detta inte är hela sanningen om familjen. Den är så mycket mer. Låt mig belysa med några exempel. Jag tror att man tänker fel om man tror att lösningen på ungdomsbrottsligheten enbart är högre fängelsemurar och fler poliser. Långsiktigt är den absolut viktigaste engagerade föräldrar och trygga uppväxtförhållanden. Som i höstas i Rosengård, det var först när föräldrarna gick ut på gatorna som kravallerna upphörde. När polisen var maktlös skapade föräldrarnas närvaro lugn och ro. Likadant när det gäller omsorgen om de äldre. För oss kristdemokrater handlar det inte bara om kommunala insatser. Människor som hjälper nära anhöriga ska få all hjälp och allt stöd de behöver. Och när det gäller barnen, när det gäller tryggheten för de allra minsta, kan föräldrarnas betydelse inte överskattas. Familjen har man med sig hela livet. Det är våra föräldrar, det är våra syskon, fastrar, barn, kusiner, morbröder. Politiken bör utformas så att människors strävan efter långvariga relationer underlättas. Och politiken bör ge valfrihet och möjliggöra mer tid med barnen när de är små. Denna strävan gäller alla barn. Barn som bor med en av sina föräldrar. Barn som bor med båda sina biologiska föräldrar. Barn som har bonuspappa eller bonusmamma. Vår familjepolitik omfattar alla. Det har nu gått ett halvår sedan kommunerna fick rätt och möjlighet att ge småbarnsföräldrar vårdnadsbidrag. Det var en revolution i attityden gentemot barnfamiljerna. Nu går vi vidare. Igår fattade regeringen beslut om barnomsorgspengen.
Den ger ökad valfrihet och inflytande till familjerna. Den som är villig att ta emot andras barn i sitt hem kommer att få betalt som familjedaghem både för sina egna och till exempel grannens barn. Man skulle kunna kalla det ett vårdnadsbidrag deluxe. Också det är en revolution i tänkandet omkring barnomsorg och familj. Vi kristdemokrater tror på en förskola med hög kvalitet tillsammans med familjedaghem, trefamiljssystem, vårdnadsbidrag och barnomsorgspeng. Vi tror inte på att klämma in alla barn i en enda omsorgsform. Vi tror inte att one size fits all. Tidigare har Socialdemokratiska Arbetarpartiet sagt nej till kvotering av föräldraförsäkringen. Men nu byter sossarna fot. I riksdagens partiledardebatt för ett par veckor sedan så gav Mona Sahlin nya besked. Om de rödgröna skulle komma till makten så blir det kvotering och statligt tvång i föräldraförsäkringen. Mina vänner, det här ska vi förstås inte förtiga. Det här måste vi upplysa väljarna om. Och låt mig avslöja något i förtroende. Också i den här frågan så står svenska folket på vår sida. Berätta för dem hur saker och ting lägger till. Att några vill lagstifta och inskränka möjligheten att bestämma själva. Och att vi vill öppna för människor att bestämma själva. För människor vet bäst hur barnen ska tas om hand. För föräldrarna är experter på sina egna barn.